Får med tre eller fler kills. Mm. C. Det är jag. Why not? Då är frågan stridsvagn eller PVKV? I don't know. Spelar inte Janni längre? Nej, knappt. Ja. Okej, PVKV för att vi är i princip uptiered här. Liten, men dock uptier. Ja. Jag vill kunna sluta grejerna. Det är full uptier. Ja, det är det kanske nu. Jag ser. Min hjärna är fast i det gamla. 110 poäng för... Ja. Mediums. Ja... Fundera på att köra upp på den där sniperkullen och bara scouta. Jag tänkte hänga på dig. Jag tänkte stå och snipa. Ja. Yep. I has a good gun. With good sum. Däremot, angående The Old Republic där, storyn var helt okej. Okay. Ja. Den storyn där var, så att säga. Ja. Men där var ju... Folk förväntar sig mer för att den heter expansion. Detta är ungefär vad jag förväntar mig av en patch. Inte av en expansion. Det är tråkigt när de gör så. Ja, för att de andra expansions de har gjort, ja, så har det varit typ åtminstone 5-6 timmar content liksom. Det var kanske två. Det var en story area då med typ ett par missions och sen en flashpoint. Men har du paid expansion då eller? Nej. Ja, du måste vara subscribed för att få den. Ja, ja, men du talar det... inget extra så att säga. Nej. Shit, nu är jag helt exposed här uppe. Ja, ja. Running away. Running away. Det jag gillar med den här är också att den har minus 15 degrees i ja. Gun depression. Det är bra. C verkar klart. Ja, för att de har gått på B allihopa. De kommer ju köra mot C sen annars. Ja, men jag ser ingen på C. Oh god, den här klättringen alltså. Jag hatar den. Så är man bara så, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Ja, jag vet. Backa här. Sen jag får ta mig upp här. Kunde jag. Då kan jag scouta in i B också. Nice. Nästan in i B i alla fall. Jag kan skjuta in i B om det behövs. Så far. Jag ser inte de som är på B. Men där är någon. Jag ser skott som flyger av. BT-7 och KV-2 där nere. Ja. Jag ska scouta honom så fort jag kan, vänta. Jag kan vara så fort jag kan. Då. Vad fan är rangen dit då? Jag möter honom. 700. Ja, 700 här också. Ah, jag missade. Ha! Inte jag, men han stannar. Och nu kör jag. Jag vill inte att han träffar i närheten av mig. Träffade mig, men det var bara ett larband. Nu har han världens längsta reload. Det här är stor skatt. Target destroyed. Ja, okej. Okay. Ja. Nu fick jag honom. Ja, bättre. Då var det bättre skjuden. Ja, det var bättre skjuden. Där är target. Nice. Mer än 800 meter. Ja, bra. De kommer hata oss. De kommer bomba oss så fort de kan. Så what? Jag får två kills, jag tror. Ja. Det är någonting här nere. Jag vet inte vad. Nej, nej, det behövs inte. Det är två friendlies där också. Ja, så jag kan ta ett flyg, tror jag. Jag har också, om det behövs. Det är någonting scoutat här nere. Jag ser ingenting scoutat. Precis nedanför sig. Där, eller artilleri då. Flyg!
Jag har flyg. Nej, det är artilleri. Det är artilleri. Apollon säger. Så jag kör fram. Ja, han är där. Jag ser honom. Fan kan Ranger vara det? Typ 400. Jag vet inte, jag kan inte skjuta honom. Vänta. Jag kan. Ja, precis. Dina sköts. Sorry. Det är lugnt. En annan grej jag tror folk stör sig på när jag använder mina defend och attack commands, det är att jag har kvinnlig röst. Negative. Jag har det, det har jag inte tänkt. Defend the sea point. Ja. Grejen är, vänta, där är en! Där ser jag honom, där ser jag honom. C700 eller 800? Ja, jag måste backa han till min bridge. Aha! Han stod och väntade på dig. Yes. Han dog. Nej, grejen är att det var ju forskning på 90-talet visar ju att män lyssnade mer på en kvinnlig röst. Jag tror det har förändrats i dagens politiska klimat, ja. Ja. Så folk stör sig när det är en kvinnlig röst. Där är någonting där borta. Fiender flyger upp också. Ja. De kommer få döda oss. Säkert, han flög förbi oss. Det är fiende där borta, Danne. Vänta, jag kunde inte scouta honom. Jag ser. Ah! Snyggt, snyggt. Ah, det var grovt. Jag är på väg att köra in i skydd för mig, så att säga. Varför flög det flyg förbi utan att skjuta oss? Fiende där. I shall disperse. Jag fick en hit på honom, men... Vad är avståndet dit? Jag gissar på 700-800 meter. 800 minst. Han är där nere nu. Han är nere i husen. Ja, okej. Attention to the map. Defend the B point. Jag kan inte scouta honom för att jag tryckte fel innan. Det är så jävla nära. Jag ser honom. Men! För helvete, jag har siktet rakt på honom. Varför låter du inte mig scouta? Fan, det var för kort. Jag körde in bakom det huset. Det är med kupolen. Så. Nu pepprar de fan där. Åh, vad han är arg. Riktigt arg. Oj, vad han pepprar. Det är en till bakom honom där, Danne. PT-76. Dåligt träff. Någon annan dödade honom där i alla fall. Nej, en M4, M6 också. Jag ser honom. Den här... Jag har bomba. Ja, jag dog. PE8 dödade mig. Han var nog sur. Ja, jag tror också det. Jag tar min F6F utan raketer. Jag tar utan bomber också, för jag vill bara... Jag tar pyramidsken bara rent av. Jag gör det. Flyga lite... Ta den här, ska vi se om jag kan... Jag kan ändå spana in P47 om jag får någonting gjort i alla fall. Så. P8 är på väg tillbaka till basen. Jag kan spana in min T18B. Ja, vi har fem flyg uppe, det är inte bra. Skitsamma. Ja. Vi har markering där nere till höger. Nere vid, du ser artilleriet, där vi har. Där är fiendefjorden som rör sig där. Jag ska nu undersöka vad det är. Det ser ut som det är open top. Jag dyker på den. Den andra dyker också, så ser han. Bejar, bladibladibla. Ja, jag hittade honom, men jag fick ingenting. Fick bara hits på honom. Är du säker på det open top? Ja, jag är säker. Han dog där. Ser ingenting nere vid B. Ser ingenting vid C.
Det är en AA som skjuter bakom dig men inte mot dig. Ja, jag ser den. Jag svänger. Det är en AA som skjuter på mig då. Fiende flyg på dig. Ja! Oh, shit! Han är på dig. Undvik. Ja, jag dodgar allt vad jag kan. Jag dodgar allt vad jag kan. Jag försöker komma ner mot honom. Ja. Jag är på lite drygt höjd. Nej, nu går han mot BR. Thank you. Det är en P43, tror jag. Jag har honom. Han har inte gjort något extraordinärt. Teamwork. Bra. Jag vet inte var A'n till vägen. Ja, det var en A36. Ja. Åh, jag vet var han är! Ja. Bakom mig! Hon missade hela den grejen. Han är rakt bakom mig! Det var inte en A, det var en fucking Sherman. Och där är fiender. Nej, det var ditt plan. Sorry, inte fine. Jag har bomb. Åh, tjejse, plan högt, plan högt, plan högt! Ja, jag har bomber på den här, så jag kommer in med bomberna. Jag ser planet. Din jävla P43, P47. Ja, jag ser planet. Jag kommer med min P47. Han stiger, stiger, stiger. Men jag är en pyramidsky, så jag stiger snabbare. Ja. Han bara flyger iväg. Ja, men det har inte mycket för, ska jag säga dig. Nej. Kan vara att han... Ah, ja, okej, han vinner. Tänkte säga att det kunde vara att han försöker dra bort dig från striden, bara punkt slut. Liksom. Jag kommer också här. Du får ta honom själv, jag dyker honom. Jag ska se om jag kan ta honom. Ja, jag ska försöka plocka vad som finns på A eller B. Eller C eller B. Det kommer ut sina A, tror jag. Ja. Tror jag. Nej, det gör han inte. Det är inte vad han ska säga. Kan inte se vad som är på C. No pun intended. Stort flygplan på väg in. P8 är på väg in igen den. Ja, träffad. Ja, jag kan inte göra något. Nej. Sorry. Jag får P8 av vika i alla fall. Ja, men... Ja, jag vet, jag vet, jag vet, jag vet, jag vet! Jag kommer ju dö här. Men jag gjorde ont på den andra. Det var en fucking RP som fått mig. Jag är sorry. Attention to the designated grid square. Ja, jag har bara SPA nu. Alla släpp bomben. P8. Ja, jag hoppas han missar det någorlunda i alla fall. Flyg bakom dig, Nanne. Han stiger mot dig närmast. Jag pepprar lite här. Jag ska försöka få lite mellan er. Det är Peter, tror jag. Missar honom. Där är han. Jag har slutat skjuta, men de andra har inte slutat skjuta, så se upp för A. Friendly A. Defend the sea point!
defend the A-point. Han kommer efter dig. Jag har kryttat honom en gång. Ja, dyk eller sväng i alla fall. Försöker. Ja, bra. Guide on me. Jag är till flygplan. Ja, det är inte mycket jag kan göra. Nej, jag bara hör han här. Vänta. Ja, ja, det var han det. Han förlorar halva sin vinga, så jag är säker på att han är död nu. Ja, han är död. Du... väldigt ljus, Daniel. Jag har noterat detta. Jag kan skjuta ner dig om du vill att han inte ska få killet. Nej, det behöver inte jag. Banzai, baby! Hej! Det var inte fiskar. Nej, det var hyfsat faktiskt. Jag ser vad den säger om hela den kommer med. Tror inte det. Ja. Jag tror inte hela kommer med, men vi får se. Nej. Ja, men du ser hur hårt PVK-ven träffar när den träffar. Ja, ja. Alltså den bara whippar rätt in igenom. Vad står det hur lång tid striden var? Battlelog kanske. 16 minuter. Ja, men då är jag hela med. Ja, alltså. Då tar jag save-a-rytta också.